Den här videon är en introduktion till arkitektur. Ett försök att definiera vad arkitektur är för något och varför vi ska ägna så mycket energi åt det. Så här är innehållet. För det första då, vad är arkitektur? Det är inte helt enkelt att definiera det. Och för det andra, varför är det så viktigt och varför ska vi ägna oss så mycket åt arkitektur? Vilka fördelar ger det? Och till slut, eftersom arkitektur mycket handlar om icke-funktionella krav, så kommer en genomgång av några viktiga icke-funktionella krav och hur vi kan mäta dem. Men först då, vad är arkitektur? Så jag har aldrig hittat den där dräparmeningen som i några få kluriga ord förklarar exakt vad arkitektur är. Utan det här är mer ett försök att ringa in området. Så ett sätt att se på arkitektur är att säga att det är systemets skelett, alltså en sorts stomme kring vilken vi kan hänga på resten av funktionaliteten. När vi väl har stommen på plats så är det lättare att lägga på detaljerna runt omkring, och detaljerna är ju då mer funktionalitet, så att säga. Ett annat sätt att se på arkitektur, eller att försöka definiera det, är att det är det som finns kvar när vi har tagit bort så mycket som går att ta bort, men det fortfarande går att förstå hur systemet funkar. Det är lite samma sak som systemet, att säga att det är systemets skelett. Alltså, alla viktiga detaljer finns där, alla lager, alla viktigare komponenter finns där. Men inte all funktionalitet, inte alla detaljer. Men då kan vi ändå se hur det är tänkt att systemet ska fungera och hur dess struktur är. Också bra är att tänka på arkitekturen som en samling abstraktioner eller modeller. Så en modell, det är ju en förenklad bild av någonting. Verkligheten kanske är ganska komplex och innehåller jättemycket detaljer. Och då kan jag ta fram en modell som innehåller bara det som är viktigt i det här specifika fallet. Och det är ju arkitekturen då. Det är lite längs samma linje. Det är en förenklad bild där det viktigaste är med. Och det viktigaste innehåller ju de kluriga besluten och allting kring hur systemet ska fungera, men inte alla detaljer med all funktionalitet. Viktigt i sammanhanget här då är, som andra meningen säger här, att de här modellerna inkluderar också kod. En arkitektur kan aldrig bara vara en samling bilder eller diagram, utan det måste också, för då kommer det att finnas frågetecken kvar. Vi kan aldrig veta exakt hur vi ska programmera någonting om vi bara tittar på bilder, utan det måste finnas kod som ger exempel på hur bilderna översätts till kod. Så därav är sista meningen där. Note, however, that these models include code, också viktig. Så vi kan också säga att arkitekturen anger vilka problem som löses och var de löses. Säg till exempel att vi har behovet av att spara data. Ja, då kanske vi ritar in i någon diagram, så ritar vi en komponent som är databas och kanske ett integrationslager som anropar databasen. Och sen skriver vi kod som illustrerar en del av databasen och en del av något databasanrop för att förtydliga det diagrammet. Ja, då har vi ju definierat vilka problem som kan lösas, i det här fallet att spara data i databasen, och var de ska lösas i integrationslagret. Men alla detaljer kring hur de ska lösas, hur varje specifikt data ska sparas, det ingår inte i arkitekturen, utan det har att göra med design och programmering. Så arkitekturen ska garantera att alla krav, både funktionella och icke-funktionella, kan lösas. Och det gäller ju då, om vi inte har garanterat att alla krav kan lösas, då har vi ju inte gjort ett komplett skelett eller en komplett modell. Utan arkitekturen måste hantera alla krav, alla problem som vi kan se i programmet. Och det ingår ju förstås kraven. Om vi inte kan garantera att allting kan hanteras, då har vi inte en komplett arkitektur. För då har vi inte en stomme för hela systemet. Och en viktig del av arkitekturen är då som sagt icke-funktionella krav, som vi snart kommer att prata mer om. Men lite kort nu så kan jag säga att icke-funktionella krav är sånt som man kan säga inte har att göra med vad användaren skriver på tangentbordet eller klickar på med musen eller sånt. Det kan vara till exempel att det är lätt använt, eller att det har en viss prestanda eller har en viss säkerhet,
sådana saker. Sånt, och det är typiskt sånt som påverkar all övrig funktionalitet. Alltså allt sånt som användaren gör påverkas av de icke-funktionella kraven. Om du har en viss prestanda eller är lättanvänt så påverkar ju det alla saker användaren kan göra med programmet. Så att sätta en arkitektur inkluderar att välja hårdvara och mjukvara. I den här kursen kommer vi inte att ägna oss åt hårdvara, eller åtminstone extremt lite. Men desto mer åt mjukvaran då. Hur som helst, eftersom arkitektur inkluderar att välja plattformar, så betyder det att det blir väldigt plattformsberoende, arkitekturen. Den är inte så generell som design är. Vad som är en bra arkitektur beror ju mycket på syftet med programmet. I ett visst fall så kanske vi vill köra med viss hårdvara och vissa ramverk. I ett annat fall krävs andra hårdvaror och andra ramverk förstås. Så det betyder ju att arkitektur blir väldigt plattformsberoende. Medan design är mer generiska frågor som en hög sammanhållning och låg koppling. Pratar vi mycket om när det gäller design. Det gäller ju alltid oavsett vilken arkitektur eller vilka hård eller mjukvara vi har. Så man kan säga att design är mer generellt, men arkitektur blir mer plattformsberoende eller applikationsberoende. Ja, plattformsberoende och applikationsberoende. Det är specifikt för den här grejen vi bygger nu mera. Därmed inte sagt att, jag menar, så är det. Vilket vår En bra arkitektur för den här specifika applikationen kan vara annorlunda från en bra arkitektur för en annan applikation. Men det finns ju naturligtvis många generella arkitekturella principer som gäller för en stor samling applikationer också. Och det kommer vi ju se i kursen här. Så den här kursen då handlar om en distribuerad applikation, webbaserad. Med en typisk webbtillämpning skulle man kunna säga, med en vy, någon användarlogik och datalager. Så användaren ser vyn, gör någonting, programmet kan göra några operationer på datat och datat sparas i en databas. Och det är ju en väldigt bred form av applikationer som det täcker. Det täcker väldigt mycket, men det är bra att veta likväl att det är det som kursen handlar om. Som sagt, webbaserad vy. Men kursen ger inte bredare kunskap än så om olika sorts arkitekturer för andra typer av applikationer. Man kunde till exempel tänka sig en applikation som hanterar någon form av strömmat data, kanske samlar in en massa data från en massa sensorer eller användarprofiler eller någonting och ska gräva ut någon information ur det. Det är ju en annan typ av applikation som den här kursen alltså inte hanterar, utan det är just det här vyaffärslogikdata som är fokus i den här kursen. Okej, så det var ett försök att definiera arkitektur då. Varför ska vi ägna oss åt det då? Det är nästa fråga. Så arkitektur kommer ju att sätta en organisation. Alltså eller vi börjar så här istället. När vi börjar ett nytt projekt så har vi ju ingenting. I något läge i början av ett projekt så har vi ett helt blankt papper. Då gäller det ju att organisera arbetet på något sätt. Och det kommer arkitekturen att göra. Både vad gäller processen, alltså hur utvecklarna jobbar, men också vad gäller själva koden, alltså att organisera systemet, programmet som vi håller på att skriva. Så generellt arkitekturella frågor handlar mycket om att organisera, speciellt i början av ett helt nytt projekt. Och vi kommer att prata mycket om beslut kanske jag vet inte, den allra viktigaste, i alla fall en av de absolut viktigaste sakerna när det gäller arkitektur är att aldrig fatta beslut, att det ska aldrig bara råka bli på något sätt, utan alla beslut måste vara genomtänkta. Vi måste reflektera kring besluten. Det är lätt hänt att fatta beslut utan att fatta att man fattar ett beslut. Det bara råkade bli på något visst sätt. Vi skriver någon klass och den får ett visst namn och helt plötsligt har vi kanske satt någon sorts standard för hur vi namnger klasser. Vi skriver en kommentar eller vi låter bli att skriva en kommentar och så har vi satt någon sorts standard för hur kommentarer ser ut. Eller
vi börjar skriva någonting utan att ha gjort någon design av det. Helt plötsligt har vi bestämt att vi inte har en, gör en genomtänkt design. Ja, väldigt mycket som vi gör, speciellt i början av ett helt nytt projekt, är beslut. Så den här kursen handlar mycket om att fatta, väldigt mycket om att fatta genomtänkta beslut. Så det är ju det då. Vi ska reflektera, vi ska fatta ett genomtänkt beslut, dokumentera, komma ihåg att vi har fattat det beslutet. Här är det nog läge med ett varningens ord också. Kanske att det kan ju slå över åt andra hållet. Det är inte meningen att vi ska underhålla en ohygglig massa dokument eller att vi ska få beslutsångest och aldrig komma någon vart. Så jag säger inte att besluten ska... Vi ska inte överarbeta besluten heller. Det gäller att hitta en lagom nivå. Vilken form av reflektion är lämplig för det här projektet? Och vilken form av dokumentation är lämplig? Är det ingen alls eller bara en rad i något dokument eller något utförligare? Det är inte det viktiga. Det viktiga är att vi vet att vi fattar beslut och att vi har ett genomtänkt sätt att fatta beslut. Arkitekturen måste hantera motstridiga krav från olika intressenter. Så genom att sätta en arkitektur tar vi fram en rutin för hur vi hanterar motstridiga krav, och arkitekturen kommer ju också att resultera i en balanserad, förhoppningsvis i alla fall i en avvägning av kraven från de här olika intressenterna. Igen har ju det att göra med organisation. Arkitekturen kommer också att balansera då krav på, ja, vi kan ju ha krav på funktionalitet, kostnad, kvalitet och tid, men det går ju aldrig att spika alla de fyra ut, men vi kan inte bestämma att den ska vara jättebra och göra allting med hög kvalitet men det ska vara klart imorgon och inte kosta något. Jag menar, minst en av de här fyra sakerna måste få bli en konsekvens av de andra tre. Och det är också arkitekturens roll att hitta en balans mellan de här sakerna. Så det blir ju mer, som sagt, arkitekturen är ju ett skelett, någon sorts av stomme. Och de här punkterna som står här handlar ju om att sätta ett sånt skelett, en sån stomme för applikationen. När vi börjar med ett nytt projekt på ett blankt papper så kommer det att gå åt en hel del tid och energi till att... få sätta den här strukturen och fatta de här mer övergripande besluten. Och det kommer att ha, förutom att vi då får strukturen och förhoppningsvis bra genomtänkta beslut, så har det också ytterligare en väldigt positiv bieffekt. Och det är att alla de här diskussionerna omkring systemet som vi kommer att ha kommer att ge oss en väldigt god förståelse av systemet och dess styrkor och svagheter. Om vi inte hade gjort de här övervägningarna och diskussionerna i början, så hade för det första hade systemet förmodligen blivit sämre, högst sannolikt. Dessutom hade vi haft sämre förståelse av det och kanske inte känt till att det var sämre eller varför det var sämre. Och det kan knappast överskattas, det kan inte nog poängteras hur viktigt det är att ha en bra förståelse av systemet som jag arbetar med. Ju bättre jag förstår systemet och dess styrkor och svagheter, desto tryggare är jag att arbeta med det, desto mindre rädd blir jag att göra förändringar eller att jobba med det. Och det är ju oerhört viktigt. Arkitekturen kommer att ge oss ett gemensamt språk också, vilket också är viktigt. Vad menar vi när vi säger olika termer och vad kallar vi olika delar av systemet och den verklighet det hanterar? Det hänger ihop med föregående punkten. Den punkten. Att förstå systemet. Men när vi förstår det bra så får vi också ett visst språk omkring det. Okej, med en bra arkitektur så underlättas också återanvändning. Eftersom vi får standardiserat sätt att hantera saker så går det lättare att återanvända saker. Alla kommer att följa de arkitekturella, alla delar av systemet, allting som ingår kommer att följa de arkitekturella riktlinjerna. Och vi har inte onödigt många komponenter utan de är väl ordnade. Och därför kan vi lättare återanvända dem. Och när vi pratar om återanvändning så är det ju jättebra om vi kan återanvända koden och objekt och komponenter, klasser och lager och vad det är. Men man ska verkligen inte underskatta, och det är ett mer realistiskt mål tycker jag, och kanske egentligen nästan viktigare, att kunna, åtminstone lika viktigt,
att ha en att återanvända, att ha samma stil genom överallt i hela systemet. Kodkonventioner, mönster, dokumentation, testning, vad helst gör vi på samma sätt överallt. Det gör det mycket lättare att förstå och hantera systemet. Ja, kanske redan har varit inne på det här i de tidigare punkterna. Men en god arkitektur. Arkitekturen handlar ju mycket om organisation. Både av arbetssätt och av systemet och systemets delar. Och det är ju just vad vi kommer att åstadkomma med en bra arkitektur. Och då blir det ju enklare att dela upp applikationen om den har en bra struktur i olika delar som har var en av sin uppgift och alltså har hög sammanhållning. Och då blir det ju också lättare att dela upp utvecklingen av systemet mellan olika utvecklare. Men är det lättare att dela upp systemet så är det lättare att dela upp det bland utvecklarna också. Om det har tydliga delsystem utan stora beroenden av varandra så är det lättare att dela upp det på olika personer eller på olika team, utvecklingen av de olika delarna. Yes, så det var några ord om varför arkitektur är så bra och viktigt. Och det vill jag verkligen med emfas hävda att det är. Okej, så nu har vi en grov uppfattning om vad arkitektur är för någonting då. Nu kommer här en genomgång av icke-funktionella krav. För eftersom arkitekturen måste kunna hantera icke-funktionella krav så är det bra att känna till viktigare icke-funktionella krav. Så som jag var inne på förut så är ju icke-funktionella krav definierar hur programmet ska göra det gör, inte vad det ska göra. Alltså inte funktionella krav som talar om vad användaren kan göra med programmet och vad som ska hända i programmet när användaren gör det. Ett funktionellt krav är att användaren kan skriva in ett sökord och då kommer systemet att presentera en lista som matchar sökningen. Användaren kan klicka på ett element i listan och får då mer detaljerad information om det och så vidare. Det är ju funktionella krav, saker användaren kan göra med programmet. Medan icke-funktionella krav är då istället hur programmet gör det här. Till exempel programmet ska vara användarvänligt eller programmet ska ge svar inom en tiondels sekund eller programmet ska klara 20 samtidiga användare. Programmet, det går inte att titta på den här sidan utan att ha loggat in. Sådana här saker är ju sånt som påverkar hela programmet. Går tvärs över alla funktionella krav. Och har som sagt att göra med hur det ska utföras, inte vad som ska göras. Ja, några exempel. Här gav vi några exempel nyss. Det är väldigt viktigt att ange de icke-funktionella kraven innan utvecklingen börjar. Funktionella krav är kanske inte lika viktigt att känna till alla från början. Vartefter programmet växer och användaren kunden får nya idéer, utvecklarna får nya idéer och vi kan lägga på och ändra de funktionella kraven. Att ändra, förvisso, visst kommer vi på nya saker om icke-funktionella krav så blir vi kanske tvungna att ändra det också, men det är mycket svårare. Det är inte kul att försöka lägga på någon form av säkerhet på ett program som är färdigskrivet och inte har någon form av säkerhet. Eller att lägga på någon transaktionshantering för att programmet råkar få problem med trådhanteringen eller i efterhand. Alltså. Utan sånt vill vi göra från början. Inte bara ange från början vilka icke-funktionella krav som ska finnas naturligtvis utan också implementera dem från början. Redan från första början måste vi testa att de icke-funktionella kraven uppfylls. Det är av samma anledning. Vi vill inte försöka lägga på dem efteråt när vi har redan en stor mängd kod. Viktigt att vara realistisk då, så jag sa att vi måste bestämma innan vi börjar utvecklingen vilka icke-funktionella krav vi ska ha. Då är det ju lätt att bara fläska på och önska sig ett väldigt fantastiskt program. Men kom ihåg att vi måste ju också förverkliga våra önskningar för att uppfylla våra icke-funktionella krav. Så vi får ju vara realistiska och inte skriva en önskelista som gör att vi får onödigt mycket jobb. Utan vad behövs av det här programmet helt enkelt. Också viktigt är att det måste vara möjligt att verifiera att kraven uppfylls. Om vi till exempel ställer ett krav på någon form av prestandakrav så får vi sätta det på ett sätt som gör det mätbart så vi verkligen kan mäta att programmet är så snabbt som vi vill att det ska vara.
Som exempel då, inte snabbt eller någonting sånt, utan vi kan skriva första synliga tecken på svar inom en sekund i 99% av fallen mätt från yttre brandväggen. Det är ju något som går att mäta. Yttre brandväggen, för då har det bara att göra med servern, förutsatt att vi håller på att utveckla servern då, så har det att göra med det som vi ägnar oss åt. Vi blir inte lidande av en långsam internetuppkoppling eller någonting sånt. Yes, så nu en lista på några icke-funktionella krav då. Så availability, översätter vi väl tillgänglighet kanske, talar om hur ofta, upptid helt enkelt skulle du kunna säga det. Vi kan till exempel definiera det som att applikationen är tillgänglig 98% av tiden eller att den är otillgänglig högst 4 minuter i veckan. Reliability, kanske vi kan översätta pålitlighet. Anger i vilken utsträckning applikationen måste fungera som förväntat. Till exempel kan vi ange då att högst 1 av 1000 sessioner får misslyckas. Svarstid, ja, det var ju det som jag var inne på. Till exempel första synliga tecken på svar inom en sekund i 9% av fallen mätt från yttre brandväggen. Det är ju tydligt och mätbart. Kapacitet, eller capacity, talar om hur mycket last applikationen kan hantera samtidigt. Till exempel så kan vi spesa här 10 samtidiga användare samtidigt som övriga icke-funktionella krav består, eller icke-funktionell prestanda kvarstår. Ja, då får man ju skriva flera klienter då som håller på och bombar applikationen med request samtidigt då, och se att den verkligen, och under de omständigheterna mäta de övriga icke-funktionella parametrarna vi hade och se att kraven uppfylls. Skalbarhet är oerhört viktigt krav, en oerhört viktig punkt. Det ligger något utanför den här kursen. Det går att göra som en överkursuppgift, om det är någon grupp som vill göra det som en överkursuppgift så är det lovvärt. Problemet är att antingen måste vi sätta, okej, först definierar jag vad skalbarhet är, sen kan vi prata om problemen. Så skalbarhet handlar om i vilken utsträckning det här programmet fortsätter att fungera som det har gjort när lasten ökar, förutsatt att vi lägger på mer hårdvara. Så till exempel kan vi ha vertikal skalning då, som betyder att vi lägger på mer hårdvara på den befintliga server som vi har. Till exempel en snabbare CPU eller mer minne. Och om vi kör i någon molnmiljö så är vertikal skalning extremt enkelt. Det är bara att betala lite mer så får vi mer hårdvara på vår server. Vi behöver inte göra ett skvatt åt vårt program. Och att slanta upp. Så det är ju, om än dyrt, så är det ju utvecklingsmässigt väldigt enkelt. I något läge så tar det slut med möjligheterna till vertikal skalning, för vi har allt minne på vår jättenod och vi har den snabbaste CPUn som den här plattformen kan erbjuda. Och då måste vi börja med horisontell skalning, som betyder att vi lägger på fler servrar då. Det är ju lite krångligare eftersom då måste ju på något sätt skicka olika anrop ifrån användaren till olika servrar, och de måste ju kanske kommunicera med varann för att lösa uppgiften ihop eller någonting. Så det blir mer komplicerat, men har ju större möjligheter, för då har vi bra horisontell skalning, är det ingen gräns egentligen. Vi kan lägga på hur mycket servrar som helst och behålla prestanda. Och skalbarhet är ju då, som jag sa, oerhört viktigt, därför att ja, vi kan ju tänka oss att vi har något applikation och lasten på den utvecklas helt plötsligt. Vår app här blir en succé, eller det här företaget utökar sin affärsverksamhet och får allt fler och fler användare. Och vår applikation går allt långsammare. Vad gör vi? Ja, då är det ju fantastiskt enkelt om vi bara kan betala lite mer och få upp hastigheten igen. Jämfört med om vi ska behöva gå in och rodda i vår kod och leta fel och försöka få koden snabbare på något sätt. Det är ju en mardröm. Så det är ju inte så, jag menar, vi förstås, om vi nu, det här
vi säger den här organisationen och vår app, den går så bra så den har fått för många användare och blivit för långsam. Då är det klart att vår första tanke är ju att skala vertikalt eller horisontellt. Vi gör ju inte, går ju inte först in i koden och försöker göra, eller ja. Förutsatt att, jag vet inte, det gör vi väl inte. Vi försöker väl först skala upp den genom att lägga på mer hårdvara vertikalt eller horisontellt. Men däremot så har vi ju problem om vi gör det och det går ändå inte snabbare. Då börjar vi få väldigt ont i magen. Vi dubblar antalet servrar och betalar för mer minne och en snabbare CPU, men det händer ingenting. Det betyder att vi har skrivit dålig kod. Då har vi dålig skalbarhet och skrivit dålig kod som av någon anledning gör att programmet går långsamt ändå. Kanske ligger, vi kan inte använda, vi har gjort någonting som hindrar trådhanteringen att funka som den ska, utan allting ligger bara i en enda lång kö och exekveras sekventiellt en sak i taget. Ja, då måste vi gå in och leta buggar i vår kod och det är en mardrömsscenario. Så det är mycket viktigt att ha hög skalbarhet. Just det, och så började jag med att säga att det var svårt att fokusera på skalbarhet i kursen. Och det är ju därför att antingen så måste vi ju sätta upp själva någon form av kluster av servrar på våra egna burkar, vilket är långt ifrån omöjligt men tar lite tid och är lite mäckigt. Eller så måste vi skala en molnplattform och då måste vi betala för det, vilket ja, förstås kanske inte är så kul. Men som sagt, om någon grupp är intresserad av att jobba med skalbarhet så är det absolut möjligt att definiera en överkursuppgift som ger belöning för det, och jag diskuterar gärna det. Ja, så här skulle vi kunna definiera skalbarhet då. Behålla alla icke-funktionella krav vid 99% vid 90% lastökning om antalet servrar dubblas. Man skulle ju förstås kunna önska sig att vi kan dubbla lastökning om vi dubblar antalet servrar, men det finns alltid någon liten flaskhals någonstans som drar gör att någonting blir sekventiellt och inte kan dra nytta av det utökade antalet servrar, så 90% är väl mer realistiskt. Underhållbarhet kan vi säga, manageability, definierar hur komplext administratörens arbete är. Vi kanske kan definiera att det ska gå åt högst 2 timmar i månaden för att installera uppgraderingar. Konfigurerbarhet anger mycket som kan förändras i systemet utan att vi behöver kompilera om det. Det är naturligtvis bra om vi kan konfigurera systemet utan att behöva kompilera om koden. Dels är det enklare och dels betyder det att man inte behöver kalla in en programmerare bara för att konfigurera om systemet. Vi behöver definiera hur vi ska paketera det för att leverera till kunden. Vi kanske måste följa vissa standarder av någon anledning. Vi kanske har krav på oss att använda en viss hård- och mjukvara, kanske för att företaget redan har andra applikationer som använder den hård- eller mjukvaran och de vill inte dra på sig en ny produkt att underhålla den. Användarvänlighet, ett annat krav. Vi skulle till exempel kunna spesa att skärmen måste vara synlig på 1 meters håll. Kanske används i en verkstad eller något, vet jag, som gör att det måste gå att använda på distans. Eller kanske 8 av 10 personer utsedda av användaren ska anse att den är lätt att utsedda av kunden, men jag ska anse att den är lätt att använda. Eller utsedda av hälften av kunden och hälften av utvecklarna om vi inte litar på varandra. Nej, det vore, så ska vi inte ha det. Ja, det är svårt att definiera ett exakt mått. Det är det som är poängen här på användarvänlighet. Utan vi får göra någon sån här form av undersökning kanske för att definiera om det är användarvänligt eller inte. Men för all del, vi kan ju spesa vissa riktlinjer om det finns ju vedertagna riktlinjer för användarvänlighet, så vi kan ju spesa sådana och säga att programmet måste följa dem till exempel. Det finns en ohygglig massa olika säkerhetsaspekter, ska lista några av dem. Som mätbarhet skulle vi kunna säga någonting sånt här att det måste ta minst 30 minuter för någon som är riktigt bra på det att hacka programmet och åstadkomma någon viss förändring. Eller att den nedre punkten, logga 3 misslyckade inloggningsförsök, det är mer, hur ska jag säga, en åtgärd som vi gör kan vi definiera också så, inte ett resultat som uppnås.
Yes, så lite olika säkerhetsaspekter då. Till exempel autentisering som handlar om att bevisa sin identitet, till exempel med hjälp av användar-ID och lösenord. Auktorisering som är att när vi väl har bevisat vår identitet, vad får vi göra då? Olika användare, olika roller har olika rättigheter. Non-repudiation betyder att vi användare inte ska kunna neka till vad den har gjort. Varför tog du bort den där posten ur databasen? Det kan man ju till exempel åstadkomma genom att tvinga användaren att skriva användarnamn och lösenord en gång till när den här känsliga saken ska göras. Integritet, att data inte kan modifieras på något otillåtet sätt och privacy, hur sätter vi det? Jag vet inte. Att data inte kan läsas. Så notera skillnaden här mellan integrity, att data inte kan modifieras, och privacy, att data inte kan läsas på något otillåtet sätt. Loggning kan vi också klassificera som en säkerhetsaspekt. Då måste vi definiera vad som ska loggas och var det ska loggas. Sen finns det en uppsättning design goals. Nu har vi hanterat några icke-funktionella krav som hade att göra med, ska vi säga, hur programmet beter sig. Sen har vi en uppsättning icke-funktionella krav som kan klassas som design goals, som inte har att göra med hur programmet beter sig, utan mer att göra med hur utvecklarnas arbete påverkas. Ja, som sagt. Och de påverkar ju de här design, hur väl vi uppfyller våra design goals och vilka design goals vi har påverkar ju möjligheten och kostnaden för att underhålla programmet. Och de är svåra att, kan vara lite svåra att mäta eftersom det blir lite, inte subjektivt, men det är ju så, vi ser ju det först när vi försöker göra något. Definierar vi att programmet ska vara lätt underhållet så vet vi inte det förrän vi har försökt underhålla det, så att säga. Så därför kan ett sätt att utvärdera våra design goals är att just försöka göra det som målet är att det ska gå att göra. Om vi till exempel påstår att det är lätt, vad nu lätt betyder, att lägga till eller ändra funktionalitet, så kan vi köra ett test där vi helt enkelt försöker lägga till och ändra funktionalitet och se hur pass komplicerat det är. Code reviews är också ett bra sätt. Och det finns väl inget företag numera som inte kör med code, eller ingen organisation som inte kör med code reviews. Ska vi få committa något till kodbas som används i drift, så måste det ha gått igenom en code review av någon annan utvecklare. När en annan utvecklare har tittat på koden. Så några exempel på design goals då. Ja, just att det programmet ska vara lätt att underhålla och lätt att utöka, det är ju själva center, vad design handlar om helt enkelt. Så det är ju naturligtvis viktigt. Hur lätt det är att porta det till något annat operativsystem eller någon annan hårdvara eller någonting kan ju vara ett test. Att lägga på ett annat användargränssnitt. Vi har ett webbaserat och vill ha ett kommandoradsbaserat eller tvärtom. Hur kan ju vara en form av design goal. Eller som går in under portability. Interoperability talar om hur lätt det är för den här applikationen att kommunicera med andra applikationer. Hur lätt är det att lägga till någon ny form av kommunikationskanal helt enkelt. Testbarhet talar om hur pass lättestat det systemet är, och det kan vi ju undersöka eller kan vi påverka genom att till exempel bestämma vad vi skriver, vilken form av felmeddelanden vi skriver och i loggen och hur lätt det är att komma åt loggen och när och hur ofta det loggas, hur mycket information som är med i loggningen och så vidare. Jag skulle inte säga att testbarhet handlar om att systemet har en massa publika metoder som lämnar ut allt data. Alltså vi ska inte göra det lättestat, vi ska inte riva designen och inkapslingen för att göra det lättestat och inte peppra systemet med metoder som lämnar ut data för att kunna skriva enhetstester. Jag skulle snarare kanske säga att testbarheten här handlar om vad systemet visar utåt, så att säga, till exempel genom loggning. Kanske modularitet kan påverka testbarheten också, hur pass komplexa och stora moduler vi har. Mindre och mer uppdelade moduler vi har i programmet, desto lättare blir det väl rimligtvis att testa om vi kan härleda felet till en viss modul. Och det kan vi ju göra genom att skriva i loggen vilken modul det är som har genererat felet.
Och att återanvända komponenter är ju viktigt. Och inte minst, som jag var inne på tidigare, att återanvända kodstandarder och praxis också. Okej, det var det. Så det var den presentationen med en introduktion till arkitektur. Nu vet vi i alla fall vad arkitektur är för något.